Och välkommen tillbaka för att fortsätta dina studier inom nära nollenergibyggandet. I den här presentationen du kommer att genomgå beräkningen av värmeförlust och behov av värmeenergin enligt ett visst exempel. Först i början av presentationen, vi ska upprepa några viktiga utgångspunkter. Information om väderförhållanden har presenterats i delen D3, Finlands byggbestämmelsesamling. Och du ska också hitta riktvärden till temperatur av inomhusluft i byggbestämmelser. I den här bilden presenterar man formen som man använder när man beräknar värmeeffekt och energi. I delen D5. Formeln har presenterats klart och explicit, men för att det är liknande måste man granska noggrant similaritet och skillnader. Bestämmelser av effektivitet och energin ska följa egenskaper av klassisk fysik också i byggandet. Effektivitet är ju en tillfällig kondition och när man beräknar värdet av energin man måste multiplicera effekt med tiden. Ska vi ta ett exempel? Hur ska uppkomma ledningseffekt inne i ett arbetsrum? Och senare ska vi beräkna ledningseffekt under så kallad specifik värmeförlust. Som resultatet ska vi få enligt arean och värmegenomgångskoefficient. Efter beräkningen vi ska öka ledningseffekt med temperaturskillnad mellan inomhus- och utomhustemperatur. I den här beräkningen utomhustemperatur är minus 26 grader i klimatzon 1, så kallad medelköld. Och sen lite extra arbete. För att det finns olika slag värmeförluster med olika slags byggnadsdelar och areas. Vi måste sprida vår granskning till olika byggnadsdelar. I detta läget man måste granska de verkliga temperaturskillnader i byggnadsdelar. Och ganska ofta det händer att ovanför, nedanför och på annan sidan av mellanväggen eller dörren, temperaturen är detsamma. När temperaturskillnaden är noll ska också resultatet bli noll. Nu taket och ytterdörr ska bli också noll som resultat. Granskningen med ytterväggen är enkel. Men kom ihåg att ta bort fönstret i den här granskningen. Den annan viktiga saken är den utomhustemperaturen. Det finns en frågetecken med golvet. Det betyder att temperatur av mark är inte detsamma med utomhustemperatur. Men vi ska komma tillbaka till den här frågan senare. Och yttervägg och fönster. De ska beräknas som viss formel. Och det finns det samma formel också med golvet. Vi ska uppmärka att vi har fått som resultat så kallat övertygande siffror som effekter. När man ändrar det. Den här slide endast lite.
Vi ersatte effekten med energin och tillade tidsperiod. Utomhustemperaturen vi ersatte med medeltaltemperatur som betyder att vi granskar väderförhållanden. I det här läget vi granskar ett års tidsperiod. Ganska lång tid, men vi tror att vi ska få tillräckligt noggranna resultat. Utomhustemperatur i klimatzon 1 är omkring plus 5 grader. Så på följande sliden ska vi se hur den är den form på vilken sätt vår tabellen uppför sig. Nu har vår tabellen ändrat sig på formen av energiberäkningen. När vi granskar riktvärden ska vi uppmärka att temperaturskillnaden på golvet är 11 grader, på yttervecken 16 grader och efter beräkningen ska vi få inomhustemperatur som 21 och den årliga medeltal utomhustemperaturen i klimatzon 1 plus 5 grader Celsius. Ska vi uppmärka arean, värmegenomgångskoefficient, temperatur och efter det ska vi multiplicera med antal timmar under granskad tidsperiod. Och nu temperaturen är som medeltal. Ska vi få årlig medeltaltemperatur. Granskas timmar inom ett år ska vi få energin som kilowattimme gått igenom viss byggnadsdel. På samma gång vi uppmärkar att beräkningen går på samma sätt både med energin och effekt. Vi kommer tillbaka till beräkningen av bottenbjerglag. Mark beter sig på lite olika sätt som utomhusluft. Mark kopplar värme. Därför vi har varierande beräkningsmodeller i D5. Först måste vi granska vilket slags golv vi har. Är det totalt mark på plattan? Finns det något slags kryprum som luftrör sig? Finns det fortlöpande luftdrag? Eller är det ju öppet utrymme? Sen ska vi ha olika slags lösningar och igen måste vi iaktta om det gäller medelsituationen eller energiberäkningen. Ska vi starta med medelarbete? I medelarbete av platta på mark ska vi notera klimatzonens medeltaltemperatur och vi ökar också till plus 2 grader Celsius. Vi uppmärker också att på olika slags zoner temperaturskillnader varierar från 7 till 3 grader. I kryprum med måttligt antal luftflödeöppningar, årlig medeltaltemperatur är minus 2 grader. Ska vi nå sen från plus 3 till minus 1 grad? Och om det finns öppet utrymme ska vi fortsätta med det samma medelarbete vid utomhustemperatur som i andra konstruktioner. Med energiberäkningen systemet är lite annorlunda. Först ska vi använda den samma temperatur i alla slags plattor på mark. Och den här utomhustemperaturen är nu årlig medeltaltemperatur på visst ort ökad med 5 grader. Men om vi talar om månatlig beräkningen måste vi iaktta att
temperaturen under markytan är inte bestämt under året. Vi ska uppmärka att i slutet av vintern skillnader är som störst. Det betyder att vinter så kallat lagar kölden in i sig själv. Efter sommaren under oktober, november, vi noterar flera siffror som har plusgrader. Och så ska vi se att temperaturgrader varierar när vi beräknar energin. Vad är köldbrücken? Köldbrücke är en linjär punkt inom vilken värdet av värmeförlust blir väsentligt större. I byggnader sådana punkter i allmänhet finns där isolationmaterial ska nå en brytningspunkt på en sätt eller annat. Fogar mellan byggnadsdelar är typiskt sådana. Storhet av tilläggskonduktans beroende på köldbryckor beror på hur byggnadsdelar gränsar sig. Betong har tydligt sämre isoleringsförmåga än trä. Därför uppstår mer värmeförlust mot meter jämfört med trä. Som exemplet, vi kan jämföra fogen mellan bottenbjälklag och yttervägg med förhållande om liknande konstruktion tillverkad av trä. Skillnaden är tydlig och klart. I den här tabellen du kan hitta en slags specialitet. Om det finns i grunden sådana inre hörn ska du beräkna ett negativt värde av tilläggskonduktans. Orsaken är att du ska använda inre mått under beräkningen. Fenomen är motsättande när vi beräknar värdet av ytan av ytterväggar. Och nu de slutliga formlerna. Efter du har mätt längden av köldbryckor och bestämt tilläggskonduktans ska slutsatsen bli specifik värmeförlust och multiplicera temperaturskillnaden som resultat ska bli effektbehov och multiplicera med tidsperiod energibehov. Kom ihåg att värdet av utomhustemperatur ska varieras. Här vi kalkulerar några värden av tilläggskonduktans. Multipliceringen är inte svårt. Det hårdaste jobbet är att mäta riktvärde och granska dem. Ventilationssystem använder, man kan säga, ytterst mycket av energin. Beräkning av specifik värmeförlust beror sig på luftens egenskaper. Dessutom man måste veta hur mycket man måste uppvärma luften och hur mycket värmeåtervinning använder energin inne i byggnaden. Och vad är sen värmeförlust? Här finns riktvärde om beräkningen. Uppmärksamma temperatur av utblåsningsluft. Det finns begränsningen plus 5 grader för att förhindra dimman
i visklags ventilationsmaskiner. Så ska vi beräkna riktvärden med formeln. Vi ska upptäcka att i detta läget luftström har bestämt beroende på ventilationskoefficient. Luft entras en gång om 2 timmar. Nu ska vi beräkna energiförbrukning och en gång till. Vi ska komma ihåg att det är utomhustemperatur som man använder som årlig medeltalstemperatur. När vi granskar värmeåtervinning kommer förhållandet att ändras. I detta läget ska vi använda värdet av årlig verkningsgrad som bestämt. Vanligen den är tillverkaren av ventilationsmaskin som meddelar den här informationen. Vi ska tillägga tidsperioden och svaret formas med kilowattimmar och så vidare, energin som använt. I beräkningen av luftläckageformen gör ingen skillnad med ventilationen. Det är luftläckagesiffran som grundar sig på. Man kan mäta värdet av existerande byggnader eller man kan värdera det. Men du kan inte förutsäga värdet med 100%. Slutresultat beror sig märkligt på byggnadsarbete. Den andra orsaken är att luftläckage ska beräknas till den hela byggnaden. Hur ska den delas mot flera rum? Finns det inte en exakt instruktion? Och till sist, utdelningen av luftläckage till flera rum måste utföra enligt mål efter mål. I det här exemplet har vi fått som resultat med luftläckage 1 liter per sekund. Värmeförlust ska beräknas efter det på samma sätt som på ventilation. Exklusiv värme inte bärgas. Och det var allt idag. Tack för dig. Hoppas det är nyttigt. På återseende.